Shafira Shigunio, Les Ekohunan, sorry. Dan hargongan om de I, seandain dari LN, om de R, inti I, seandain dari logaritma. So, O, E upoi til 2X, elikama, E upoi til 5. Vi har sama, egentligen nu, sama bas, så har vi 2X är lika med 5, dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi X är lika med 2,5. Ja, det är enkelt det där. Vill ni använda med ln så har vi ln av e upphöjt till 2x är lika med ln av e upphöjt till 5. Sen använder vi den så har vi 2x ln av e är lika med 5 ln av e. Och det här är 1 och det här är 1. Så kommer vi tillbaka till 2x är lika med 5. Där får ni exakt samma svar. Okej, ska vi titta på b? E upphöjt till 2x är lika med 5. Den här gången kan ni inte använda som vi har använt i A. Varför det? Därför att vi har inte samma bas. Okej, så den här gången använder vi ln. Så ln e upphöjt till 2x är lika med ln av 5. Så har vi 2x ln av e är lika med ln av 5. Den här är 1. Och sen dividerar vi med 2. Så har vi x är lika med ln av 5. Dividerar med 2. Vi får räkna närmare värde. Ska vi titta på c. 2 e upphöjt till x är lika med 5. 2 behöver vi inte så vi kan börja med den. Så dividerar vi båda led med 2. Så får vi 2,5. Tar vi ln till båda led. Jag kan göra ln där och ln där. Så har jag x ln av e är lika med ln av 2,5. Det här är 1. Så har jag x är lika med ln av 2,5. Det. Nej. Det är för låg. Får ingen plats annars. Det. Vad säger det? 2. E upphöjt till 0,5x är lika med 5. Dividerar vi båda led med 2 igen. Så har vi E upphöjt till 0,5x är lika med 5. Så vi tar ln till båda. Så har vi 0,5x. Det går ner. Hoppas att ni fortfarande tittar på logarna där. E upphöjt till ln. Ln e är lika med ln av 5. Där är 1 så har jag, där är jag 0,5 båda led. Så får jag x är lika med ln av 5. Dividerar med 0,5. Som ni ser här nu, den här är större. Den här är större än den där. Men den här och den där är aldrig lika. Jag hoppas att ni förstår det. Och jag kanske kan ta snabbis då. Vad är det första? Ln av 5. Ln av 5 dividerar med 2. Så. Och den andra. Ln av. Jag ser inte det. Ln av 2,5. Ln av 2,5. Nej. Så. De är inte exakt lika. Sen den andra där. Ln av 5 dividerar med 0,5. Det måste vara dubbelt så mycket som. Nej. Dividerar med 0,5. Som. Vad är det ln av 5? 4 gånger som, ja precis, 4 gånger större än den där första där. Ln av 5. Kanske jag kan titta. Ln av 5 dividerar med 2. Och det här är 8. 8
multiplicerar med 4 så där får vi 32, 3,2. Så den här är 4 gånger större än den här.